Ja, man är ute i kylan igen. Ja, vi ska ha en reunion. Jag, Janne Josefsson och Lasse Kroner och René Nyberg. Men undrar var de är någonstans. Hej Janne! Hej du, var är ni? Jo, men det är ju idag vi ska åka pulka! Tjoho! Vadå? Det är ju 14 februari. Ja, jag är helt ärlig när jag säger det. Vadå, fel månad? 14 maj? Jaha, så... Ja, men du är ju också själv. Det har du ju berättat om i tv. Kom hit så joinar vi tillsammans. Mm, alla ska med, vet du. Ja, men gör så. Ring Lasse och René också. Ja, gör det. Ja, puss på det. Åh, de kommer. Wow. Det är fina vänner det. Ställer upp för varandra. Jag tror att jag ska provåka. Ja, det ska jag. Oh, det är så jobbigt när man har såna här pjäxor. Okej. Okay. Ja, håll i hatten. Ja, nu kör vi.